startade då. Ursäkta, då tror jag, hör ni oss nu? Hör ni nu? Det var, vi hade inte fått in pluggen här, det brukar hända. Är det bra ljud nu, bekräfta gärna oss. Så, ja, så vi är alltså här direkt från Tegere Arena, Skybar. Och artisterna förflyttar sig från sina loger in till det här området. Går in och så går man, drar man sig undan ganska snabbt, blir lite fotograferad och sådär. Så vi kommer inte ställa så mycket frågor till artister och sådär. Men däremot kommer vi försöka summera veckan som har gått och allt som har varit. Och om det kommer förbi några artister här så, så tror jag fotar vi lite dem och sådär. Så det var en jätteintensiv vecka och det var första gången för dig att vara med i så här, Mello, eller hur Dennis? Ja, det var första gången, men det var toppen. Har det varit kul? Ja, det var jättekul. Mm. Det får lite frågor på ryska faktiskt här också, ser jag. Ja. Det är bra, vi försöker svara på dem också. Vad var bäst då under veckan? Och det är svårt att säga vad var bäst. Mm. Allt som var bäst. Nu har ju varit, vi kom ju hit alltså tidigt i onsdags. Så det har varit fyra stycken fullpackade, eller ja, det blir ju det, fyra fullpackade dagar totalt sen. Det är ganska mycket att göra. Man kör alltså morgon till sen på natten. Jag satt uppe till fyra natt och fixade med allt material så att det skulle vara färdigt i tid idag helt enkelt. Och visst var det mycket jobb? Ja, det är jättemycket jobb. Du har jobbat jätteintensivt med Instagram hela de här dagarna. Jättebra har det gått. Ja. Ska se om vi ser att det bekanta är vimlet och sådär. Men som sagt, det började onsdags. Vi lyckades, vi trodde ju inte det då. Vi hade bokat in Lina, Dolly Style, Martin och Stenmark på intervjuer och Rebecca Karlsson. Och de skulle vi göra lite mer pyssel då av planen. Du har en sån där härlig röd, rosa grej där. Vi kan flytta lite på oss. Så. Nu får jag det istället. Vi turas om. Och vi gjorde pyssel, gjorde t-shirts och sådär. Och sen så visade det sig att vi fick in de andra också på att ställa upp och göra saker på oss. Så vi är nöjda. Jag tycker det är kul att få lite enskilda intervjuer och sådär. Jag skulle vilja ha lite mer folk i produktionen också nästa gång. Jag skulle gärna vilja sitta med OB-bussen till exempel. Vad är du nyfiken på? Skulle göra mer om man tittar bakom produktionen och sådär? Ja, men det måste vara någonting roligt som vi gjorde, designade t-shirt eller någonting sånt. Ja. Kanske lite mer folk som jobbar bakom produktionen lite mer också. Ja. Jag ser att det är ju mycket Dolly Style fans som är aktiva här också. Vad tycker ni Dolly Style fansen? Är ni besvikna förstås över resultatet, men Dolly Style var jätteglada ändå, tycker jag. Eller hur? Visst var de glada tjejerna? Ja, de var jätteglada. Är det någon du tror kan göra succé i, av artisterna har sett veckans avsnitt som kan göra succé i Belarus eller Ryssland kanske? Varför inte? Dolly Style. Om de vill. Ja. Om de vill, ja. Vi kan ta lite bilder hur det ser ut lite snabbt. Så vi ser. Så här då. Vi ser väl lite kändis. Det är blandat med lokala kändisar. Folk som jobbar sponsorer och sådär. Det är en härlig liten buffé. Det är artistfolk, management. Det står lite artister och sådär. Men mycket mer märkligen så här, det är väldigt liten lokal den här gången. Jag har aldrig varit med om så här liten lokal för en efterfest. Så att, det kommer bli trångt om saligheten här. Ser vi Thomas Gesson. Ska vi se Thomas Gesson och Marcus Larsson från Aftonbladet samspråk här. Till exempel. Ja. Vad jag tyckte var... jag tyckte var bäst den här veckan. Ja, men jag tycker det var jättekul att Lina Hedlund gick till final. Jag hade faktiskt inte trott det. Jag tänker mig det var de andra yngre som skulle ta det här istället. Så jag är väldigt glad över det. Jag tycker John Henriks låt är väldigt bra också. Martin Stenmark är den bästa han har haft. Och det gick ju bra för honom också. Det var jag inte alls säker på.
Så de här sakerna är nöjd. Jag tycker det har varit väldigt trevligt i Leksand också. Det är väldigt trevlig stad att vara i. Minsta mellostaden, 6000 invånare bara. Det är helt fantastiskt att det ens går att arrangera något sånt i sån här liten stad. Visst är det? Ja, det är sant. Det är jättemysigt stan också. Det är väldigt, du vill vi åka tillbaka hit sen när det är sommar, va? Eller hur? Ja. Gärna. Det är fint här i Siljansbygden. Då ser vi här att låtskrivarna har bildat en egen liten hörna här. Det är ju, som låtskrivare är det ju så att man har väldigt lyxigt oftast, så då har man tid att festa. Man behöver inte tänka på att man måste gå och lägga sig tidigt sådär. De har redan gjort sitt jobb. De är bara här och cashar in liksom, skörda frukterna av sina framgångar. Så det är riktigt härligt. Om jag skulle jobba i de här sammanhangen, då skulle jag vilja vara låtskrivare. Det är vad jag skulle vilja vara. Vad skulle du vilja vara? Skulle du vilja jobba med makeup, stylist och sånt där? Ja, för att jag håller på den. Ja. Ja. Vad skulle ni vilja jobba med, där, ni som tittar på det här? Skulle ni vilja jobba med Mello? Eller vill ni bara vara artister? Jag skulle naturligtvis vilja vara som, inte som Christer Björkman, det skulle jag inte orka vara, men jag skulle gärna jobba som producent på något slag. Göra ja, typ sånt här som jag gör nu. Fixa bättre för- och efterfester också skulle jag vilja göra. För jag tycker de har tappat stinget, de här festerna på Mello. Det har de tyvärr gjort. Ja. Vad tänker du? Man festar ju mycket hårdare med vodka i Belarus, eller är det bara en myt? Nej, man festar inte så mycket. Nej, man gör inte det. Jag märkte det när jag var i Minsk. Det var ganska lugnt där faktiskt. Det är sant. Det är ganska överdrivet att man festar så mycket i Ryssland också faktiskt. Man tar det ganska lugnt med vodkan i dessa dagar. Så det är klyschigt att säga så. Här har vi en som skulle vilja se en som fixar kläderna. Det tycker jag också att vi ska kolla upp till nästa vecka och prata med stylist och sånt där faktiskt. Det tror jag skulle vara kul. Jag syns att vi inte kan göra det den här veckan. Det tror jag hade varit intressant för dig. Men det här var det första gång, så nästa gång vi kör Mello så ska vi boka upp sånt också. Ja. Men skulle du vilja jobba med Mello? Ja, gärna. Crossmedia jobb, det är jättespännande jobb också. Men det är jättemycket bakom. Mm, det är mycket stress tror jag också. Inte stress man kan säga. Det är typ att man hinner inte, för att man vill visa olika saker också som finns på backstage. Mm. Så det är ju det. Men det kommer med tiden. Nej, men jag tror ju att ja, här kan man ju se om man kan skapa lite kontakter på festen här naturligtvis också, tänker jag man kan göra. Jag är jättesugen. Vi står precis som bredvid Marcus Larsson från Aftonbladet och skulle vilja ha någon sarkastisk kommentar från honom om renar och startfältet. Jag vet inte vad vi kan se fram emot nästa vecka också. Fråga honom. Ja, han står och pratar med Thomas G som här. Vi ska se om han ska beställa bara, men vi ska kolla här om vi vågar störa. Marcus, får vi störa dig? Eller bara kort sekund. Vi skulle tycka det var jättekul att få någon härlig kommentar om startfält och så här, hur det var och vad vi kan se fram emot nästa vecka också. Ja, nästa vecka börjar ju tävlingen om, det vet ju alla, men där eftersom jag har så bra källor så vet jag att det kommer några bra låtar. Men sen är det ju som vanligt när man står här. Hur fan rustar folk? Ja, eller hur? Så här kan vi ju inte ha det. Rustar det bättre än publikundersökningen kanske? Nej, det vill jag kanske inte hålla med om, men det är så här. Jag föreslår att från och med nu, det är mobilförbud för alla som röstar på gammeldisco. Och så här, traditionella slagerfans som tycker att musiken ska låta som när Lill Lindfors tappar kjolen. Och vinfrintliga föräldrar. De ska lägga ifrån sig mobilerna i 3 lördagar i rad. Vi kan inte ha den här nostalgin i finalen. Vi har passerat det. Lägg undan det. Hur skulle din drömfinal ha sett ut då? Ja, men gud, frågar du mig nu? Jag drömfinalen. Jag kan återkomma till det när vi ser resultatet i Lidköping i alla fall. Men som sagt, om kvällens resultat är resultatet av justeringarna i upprustningen. Då säger jag, ja, då säger jag så här, ge makten tillbaka till barnen. Ja, okej. Okay. Det var din kommentar. Tack. Ja, ge makten tillbaka till barnen, tycker Marcus Larsson.
Vad tycker ni? ja, det är klart. Smaken är som baken, kan man säga. Den är delad. det ligger, det har blivit, jag tror att det blir mer svårförutsägbart nu med appen. Man måste spekulera i åldersskillnader. Och sen är det också det att folk kanske inte är ärliga om sin ålder heller. Det kan man ju inte veta. I början kanske folk är mer ärliga, men man kanske hittar på åldrar och sådär. Så att det känns ju jättesvårt att veta det här. Vad tror du det här? Är folk ärliga i den här appen om sina åldrar? Skulle man vara det i Belarus? Menar du? Men i appen måste man ange vilka gammal man är. Men det är inget som säger att man kanske är ärlig. Ja, men inte 100%. Ja. Oj, nu ska vi se. Nu kommer Omar här. Ett stort gäng in. Ja, de är väldigt glada. Låter sig inte så att säga krossas av ett mindre bra resultat. Det är kul att se sånt här. Ja, jag tyckte Omar var, alla var ju väldigt glada efteråt oavsett hur det hade gått. Jag tror Omar verkade ha tagit lätt på det här ändå. Man har sina fans, 200 000 följare på Instagram och sådär. Så det funkar ändå för honom. Ja. Ja, det börjar bli väldigt trångt här i den här efterfesten. Jag har svårt att se hur man ska kunna klara flera timmar i en sån här trängsel just nu. Sen är det ju så att vi som är press, vi får inga drinkbiljetter längre. Skulle det vara så i Belarus, om det var en sån här fest, att det var drinkfritt? Ja, men jag tror att det blir samma sak som i Sverige. Ja, det kanske är så, ja. Alltså, som Virgin Russian. Hälsa till dina fans i Ryssland. Privet Russia. Oj, nu kommer Omar här, vi är bäst för fritt. Oj. Oj. Ja, men ja, det börjar bli ganska trångt här, men jag tror nästa vecka har vi då ett till spännande startfält framåt. Jag vågar inte säga om det är bättre eller sämre än det här vi har sett nu, men vi har ju John Lundvik. Jag tror jag är en stor favorit som kommer, och där kan det ju hända något också. Just nu är jag lite snurrig, så jag måste tänka efter vilka vi har i startfältet nästa vecka. Jag kommer fast inte ihåg på det riktigt nu, men John Lundvik har vi. Det är ju några till bra namn där, så det blir mycket spännande att se fram emot. Ja, har du något mer att säga, Dennis? Ja, men det var jättekul på min. Men jag är så himla trött. Jag kommer ju imorgon på tåget hem, kommer jag sitta och skriva lite kröniker och sammanfatta och kolla upp hur det har gått i gissa resultatet och sånt där, och analysera lite. Nu kommer Henrik von Zweigbergk där, men han gick direkt på buffén, så honom stör vi inte då. Så det kommer jag göra. Jag gör en sista utvärdering och summering imorgon på det här. Det är min lott liksom att göra. I övrigt så, för jag kom, just nu är det faktiskt ur. Min energi har urladdat. Nu ska vi se här, då kommer det lite mer. Nu så, ska vi se här. Nu kommer Lina här med Nassim. Just kul. Nu kommer då Lina Hedlund. Och nu är det, ja, det vi ska förstås ska vänta på är obligatoriska champagnesprutet. Det ska vi försöka fånga också. Och det lär vara dags för det. Och sen så tror jag att vi avslutar den här livesändningen.
Nu ska vi se. Vi kan ju börja dra oss dit bort där alla kändisarna är, eller på sig. Ja. Nu ska jag säga, Jora, det kommer nu champagnesprutet, så vi ska dra oss dit nu. Kom nu, skynda sig när vi missar. Och då blir det en värdig avslutning på den här sändningen här. Så, du ska försöka få åt rätt håll också kanske. Ja, det är sjukt. Det har ju blivit en tradition det här, och det är ju vaska. Det här med vaskning och det här. Men nu gäller det inte att bli blöt, va? Det vill vi inte bli. Nu pumpas den här flaskan upp här då. Jag försöker ta ett kort också på det här. Oj, se. Så ja. Oj, fler filmer. Där är det. Ja, det var Linas champansprut. Ja, nästa. Ja. Så här går det alltså till. Nassim, vad kul. Ja, det är mycket. Med Nassim här. Ja, det är en mäktig känsla. Ja, vilka fina kläder du hade designat också. Ja, fast det handlar inte om det. Allt handlar egentligen om hennes ögon i slutändan. Ja, så ja. I slutändan så spelar det ingen roll. Allt har betydelse i och med livsvaren, såklart. Men i slutändan har det verkligen på riktigt var att hon verkligen menar det hon säger, sjunger, och att hon vill vara där, och allt det där självförtroendet som man inte någon annan kan göra. Det handlar bara om henne. Ja. Det är härligt. Ja, det är kul. Ja, det är härligt. Ja. Och vi är så glada att hon gick till final. Alla vi som är så här slagerfans älskar ju det här bidraget. Ja, men jag tror att det är fler än er. Det är väl det som är så härligt. Ja. Det är det som är så härligt. Ja. Nu ska vi se. Ja. Så, det fick en prat som med Nassim också. Det var ju skoj. Ja, det är stort intresse här från presskåren. Det blir ju så här lite stökigt ett tag, och sen så efter midnatt så får ju inte förekomma video och sånt där längre. Men i början det är ju lite show allting det här. Så. Oj, förlåt. Så. Ja, det är trångt här. Ja, jag tror att folk väntar på John Henrik också. Men det kan ju vara att han vill ta det lite lugnt. Ja. Ja. Jag tror att vi ska försöka ta oss ur den här trånga follan här. Vi går hitåt då. Så. Nu är John Henrik. Ja, jag tror att vi har fått ett champagnesprut. Nu ska vi se. Dolly Style har vi inte sett till än. Preparing for dance. Ja, lite senare. Det har ju precis börjat festen här. The party has just started, so there will be more dance after. And you know, at this kind of parties, you know, there is a lot of professional dancers around here. So those dances on the dance floor can get really wild, so this is not a dance floor for amateurs. But that's cool to see. I know we have Dolly Style here. Hey, tjejer. Hey. Hey. Hälsa till alla fans. Nu ska det festas. Ja! Ja! Med rosa bubbel. Yes. Exakt, bara rosa, blått och lila. Okej, okay, så det blir rosa bubbel för Dolly Style ikväll. Ja, det blir kul, och tjejerna Dolly Style dansar ju väldigt bra, det har vi ju sett. Så det kommer ju bli väldigt kul att se, förstås. Hej, Sanna. Ja, det är lite svårt då, alla personliga förfrågningar som kommer så här. Men...
det är ju första gången vi sänder på det här sättet också, så att det är svårt att hjälpa alla förfrågningar sådär. Men baby, ja, det är väldigt trångt här också. Nu tror jag att nu har alla fått se Dolly Style. Så att jag tror att det är en väldigt bra stämning här. Det är trångt, men det är en väldigt bra stämning, ska jag säga, på den här efterfesten. Jag har faktiskt inte upplevt det var länge sedan jag upplevde att det var så här högt i tak. Alla är här. Så jag är väldigt nöjd. Jag skulle också vilja, jag skulle lämna över till nästa veckas reportergäng. Lite lustigt för att nästa vecka är jag själv reporter igen. Det blir tufft att köra två veckor i rad, men det ska gå bra. Det var lite trögt i början den här veckan. Jag tänkte, åh nej, nu ska jag göra det här igen. Men det är ju, så fort man är på plats och lossnar, det blir jättekul. Jag tyckte det här var jättekul förstås. Och jag är peppad för nästa vecka. Och det blir ett spännande startfält. Just nu snurrar alla namn i huvudet på mig, som sagt. Men jag lämnar över. Det blir jag, Jimmy och LK. Så det blir erfarna reportrar som vi ska ta det här. Den här veckan har vi klarat att spara två stycken. Det har varit lite speciella förhållanden. Leksand, det var halt och sådär. Men det har gått bra allting. Och där har vi lite folk i produktionen här också framför oss. Men ja, det var det. Jag skulle vilja tacka för mig. Vad har du något att tillägga, Dennis? Jag också tackar alla. Och då så. Jag säger tack och god natt från Leksand.